I'm going in! I'm defusing! I am defusing! I am defusing! Ah! Oh, skit! Oj! Alltså, vad fan var det där? Dö. Okej, jag plantar Flay! Jag plantar! Täck mig! Ja, du! Upp! Jag plantar! Nej. I'm taking your ass, literally. Alltså, bokstavligen, jag tänker... Ha det bra! Vad skit! Nej, jag dog! Vad fan, det var inget skit med! Okej, täck mig! Täck mig! Täck mig! Nej, nej! Jag defuse! Jag plantar med det! Täck mig! Jag plantar mina plantor! Nej, jag dog! Bra! Vad var bra fort för fan! Nej då! Åh, sitt ner din hora! Ta skit! Aha, sitt ner din hora! Åh, comeback! Och plantar vi på dig! Fan vilken småländsk krigare är, det är helt stört! Spring då din jävla! Var är du? Vad tycker du om det nya vapnet? Jag tycker det är faktiskt jävligt bra! Långsam reload och... Oh! Men den har jävligt bra hipfire! Ja, jag tycker den låter gött också, det låter lite som en treåring på halis! Nej, fan också! Helvete! Åh, sitt ner i era horor! Double kill. Nej, men vem spelar jag med? Jag spelar med Flay, va? Ja, just det. Så var det. Ja, vad fan heter nu igen? Sitt ner! Fan, är ju skitbra den här ju. Herregud. Jag blir ju fan lite glad i byxan. Det var ju ingen kill på den här jäveln alls. Nej, det är ju skitbra. Det måste de ju vara om man ska få folk att köpa. Ja. Nej, vad fan är det där? Den tycker jag det bästa är att om du siktar in så går det ju mycket fortare. Ja, jo. Åh, jävlar. I have a laser sight, my favorite attachment, because I'm a noob. Bam, back. Oj, shit, bam. Känns jävligt obehagligt för jag har inte spelat på en vecka, men... Vad ska man göra? Jag har inte heller spelat på några dagar. Ja, men du har ju ändå varit i Berlin. Jag har ju fan varit ännu längre bort. Alltså... Jag har varit uppe i Norrland, liksom. Hallå. Okej. Fattar du hur långt upp i skogen jag varit? Du har det i kapitalet, alltså. Hängde med Dr. H och renarna. Ja, jag var med våffelknugen och hans mamma. Vet du varför våffel... Nej, fan, det skulle inte vara hemska. Ja, förlåt våffel om du hör detta. Cheese! Ah, porco dio! Som man säger i Italien. Alltså, jag kan inte ens skylla på lag. Jag får bli fan pissed, alltså. Ah! Av liften. Var är han där? Okej, okay, I'm going in. I'm going in. I'm defusing. I am defusing. I am defusing. Åh, oh, skit. Oj. Alltså, vad fan var det där? Den jävla liften. Alltså, jävla patetisk death, alltså. Men det kommer inte ens snabbt heller, det är speciellt kul. Oj, vad håller jag på med? Oj, bit! Nu måste man ju fan ha ett refastmack på. Ah, vi är så pissed. Come on, boys! Ah, men dö, tack! Det var en kamp. Fitta, vi kommer dö, vi kommer förlora, Flay. Vad fan, helvete! Vad fan! Nu! Flo! Vi måste ha lite fucking fighting spirit här, alltså. Fan och så, Flay, vi är så jävla dåliga. Okej, nu jävla Flay. Vad är det för jävla lag, inte? Det går A direkt. B är lättare att ta. Okej, bossen. Gör du! Är det dubbel XP nu, förresten? Ingen i ordning. Nej, nu har jag lite lag här. Ja, när man dör. Okej, jag plantar, Flay! Tackar. Jag plantar! Täck mig! Ja, du! Hoppa! Släng vi den där. Hoppas de sprängs. Ska vi sitta och kampa nu då? La la la. Oj! Fan! Ah, nej, han dog. Nej, han lever. Go A. Okej. Okay. A som är Anders. A som är Adolf. Ja, då! Ja, då, Flay! Fort nu in. Oj, nej, en sån jävla... De satt upp en sentry. Nej, fuck. Fitta en sentry på. Ja, man blir så pissed. Kan man toppa upp här? Nej. Oj! Nej, vad gör jag? Spring! Jag är klar.
Jag plantar! Nej, det gör jag inte. Jag plantar inte fler. Hur går det för dig? Du börjar satsa på KD eller, din lille? Jag, ja. Lätt. Ja, som vanligt alltså. Alltid. Jag har faktiskt spelat KD än dig! Kan du säga efter matchen? Oj, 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 oj! Aha, sitt ner din hora! Åh, comeback! Och då plantar vi på dig. Fan vilken småländsk krigare, det är helt stört. Du vet att jag köpte det här DLC bara för att du gjorde en så jävla bra informational-video förut. Ja, just det. Åh, sitt ner din hora! Hjälp en ny par. Ja, jag kommer. En nej där. Va? Nej, va? Du fick det där till. Oh shit, jag plantar, jag plantar. Okej, okay. I'm taking your ass, literally. Alltså bokstavligen, jag täcker ditt rövhål. Bra skit. Bra, okej. Okay. Ah, men det var ju center kvar där. Ja, jag vet. Ah, jag fick en UAV i alla fall. Ah, han dog. Nej, nu tar han den. Åh, nej! Jag tror inte att du kan göra så. Jag täcker det här som en boss ju. Bra! Bra skit. Jobbigt. Åh, fan, åh. Ja, jag är på väg, jag är på väg. Fan, jag fick inte en enda jävla med lightning strike. Ah, lätt värt det! Ja! Champion! Fucking shit, camper shit, I'm so good! Pedro noob clan! Well done, Flea, well done. Ja då! Ja då. Ja, nu är det. Okej, kör vi på A först då? Ja, jag tror det. Är det bara A, det är bara A ju. Vi går på B. Vi går just, B. Men det finns bara A. Nej, vi går på B. Det finns bara A. Vi vill planta B nu. Nej, jag dog. Vad fan, det var ingen som täckte B. Okej, täck mig. Täck mig. Nej där. Täck mig. Täck mig. Nej där. Jag defuse. Jag plantar med det. Täck mig. Jag plantar mina plantor. Nej, jag dog. Bra. Dra den från fort och fan. Nej där, nej där, nej där. Sitt ner din hora! Ta skit! Fan vad epic jag är, helt jävla sjukt. Okej, Fli, vi har det här, vi har detta. Don't give up on me, Fli. Fli. Porco Dio, han kommer från hålet. Han dog. Ja, bra. Okej, shit. Vi ska vinna detta, Fli. Vi ska kämpa in i det sista. Vad är de? Vad fan tog de vägen? Jag siktar ju fan som en apa på crack! Fan! Fan vad dåligt sikt jag har. Bra, vi vann! Jadå! Jadå! Sitt ner! Ja! Ja! Ja, men det är bra. Det är så där vi spelar, vet du. Ja, det är så vi rullar, vet du. Yeah. High five! Ja, det är bra! Det var första matchen på det nya DLC-packet med Flea. Ha en fortsatt bra dag och puss på naven. Yeah. Hej då!